Where is Anna?
Thank you.
I
Hej. Hej. Oj, är det fett? Är det bra eller? Okej, grymt. Shit. Grymt. Det låter bra. Nähä. Ja, okej. Mm. Ja, vad bra. Ja. Ja, det gör vi. Puss, puss. Hej.
Folke B. Sandahls trestegskurs i psykisk träning med psykisk beredskapsträning, PBT. Kursen ökar din förmåga att bli av med upplagrad stress och att motstå ny stress. Allt till gagn för självkontroll och välbefinnande. Kursen finns i sin helhet på den här inspelningen. Här börjar steg 1. Kontrollera att du sitter bra, rätt upp och ner, med fotsulorna mot golvet och händerna åtskilda, hängande löst i knät. Ta ett långsamt och djupt andetag. Och när du andas ut, sluter du ögonen. Låt kroppen börja slappna av. Ta ett nytt djupt andetag. Och när du andas ut, låter du all muskelspänning försvinna ut med utandningsluften. En känsla av lugn och frid kommer över dig. En skön känsla av att ha det gott och bra. Koppla bort omvärlden och egna tankar. Följ helt och fullt vad jag säger. Rikta uppmärksamheten mot kroppen. Mot det förnimmelse du har av den just nu. Känn efter om någon kroppsdel eller enskild muskel ändå är lite spänd. Och slappa av den i så fall. Alla dina muskler ska få ta igen sig och vila en stund. Kontrollera nu noga i takt med min instruktion muskel för muskel att de alla verkligen är avspända och samtidigt slappar du av dem ännu lite mer. Börja med hjässan, hårbotten. Det finns en del små muskler där uppe och nu ser du för din inre syn hur det slappnar av. Gå vidare till pannan, rynka den lite lätt. Och snappa av den igen. Pannan slätas ut. Ögonbrynen sjunker ned. Ögonlocken. Släpp efter på musklerna runt ögonen. Det du använder när du kisar mot solen. Känn hur det alldeles kommer till vila. Tänk på näsan, kinderna, överläppen, mungiporna, underläppen. Nu är alla musklerna i ansiktet i vila. Helt avkopplad. Låt hakan hänga ned lite om det känns naturligt. Se till att tungan är alldeles slapp. Musklerna under tungan också. Och bak mot svalget. Själva svalget varken hopträngt eller vidgat. Utan helt slappt. Halsmusklerna slappa. Gå upp till huvudets sidor runt öronen. Muskelspänningarna bort där också. Och bakåt till nacken. Håll huvudet så att det behövs minimal muskelkraft för att hålla det uppe. Du kanske bör böja det lite längre bakåt för att få bästa viloläget. Eller lite längre framåt. Prova ut det försiktigt. Utan att spänna några utkommande muskler. Nu har du kontrollerat hårbotten. Ansiktet. Tungan, käkmusklerna och området kring öronen, halsen, nacken.
Tänk så på axlarna. Andas in och höj den något lite. Och låt den sjunka ned igen och sända en våg av avslappning nedåt genom armarna. Överarmarna blir slappa, underarmarna slappa och tunga. Handlederna lösa, händerna, fingrarna. En gång till, andas in och höj axlarna lite. Låt dem sjunka ned, avslappningsvågen går ned genom armarna och fram till fingrarna. Alla musklerna vilar. Kontrollera att musklerna i axelpartiet alltjämt är fria från spänning. Bröstkorgen också. Skulderbladen. Beordra alla muskler här uppe att bli slappa, du behöver dem inte nu. Lägg märke till andningen en stund. Lägg märke till att den är lugn och jämn. Den sköter sig själv och det låter du den göra. Musklerna i korsryggen och sidorna. Magmusklerna. Du ser för din inre syn hur hela överkroppen från hjässan till magen är ledig, slapp. Alla muskler är lösa, i fullständig vila och du känner hur skönt det är. Tänk på musklerna runt om i sätespartiet. Och de stora musklerna i låren. Se till att det slappnar av. Undersidan av låren. Helt fri från spänning. Känslan av avslappning sprider sig nedåt. Nedåt från låren. Ned genom knäna. Under benen. Bristerna lösa och lediga. Fötterna. Tårna. Alla vilar. Fötterna känns tunga mot golvet. Hela din kropp är i vila och du känner dig djupt avspänd. Vi ska stödja känslan av djup avspänning genom att lägga märke till vad som just sker eller har skett i händerna. Det har börjat bli lite varmare därför att blodcirkulationen har ökat runt om när musklerna vilar. Känn hur händerna blir varma. Du låter dem vara slappa och låter allt ske av sig själv. Armarna är fullständigt slappa och tunga. Och värmen sprider sig av sig själv fram till händerna. De är tunga i knät. Och känns varma. Så varma. Flytta uppmärksamheten till benen. Samma känsla här av tyngd och en värme som ökar lite. Den sprider sig nedåt från bålen till låren, knäna, under benen, bristerna, ut i fötterna. Du ser det här förloppet, föreställer dig det. Och då blir det så. Du känner det. Du är klar i huvudet, lätt och fri.
kroppens alla muskler vilar djupt och behagligt. Du känner fridfull stillhet och ro. Tänk på andningen igen. Mellangärdet rör sig lugnt. Andetagen är lätta och ganska grunda. Du behöver inte så mycket syre när du är så här avkopplad och lugn. Låt takten och andningsdjupet vara vad det är av sig själva. Nöj dig med att se på. Vänta lugnt på varje andetag. Lägg märke till den korta stunden av stillhet efter varje utandning innan inandningen tar vid. Känn hur luften som du andas in är lite sträv, men utandningsluften är len och mjuk och du alls märker den. Finns det någon kvarlämnad spänning någonstans så tar utandningen med sig den. Du känner det och du kommer allt djupare ner i avspänningen. Varje gång du andas ut. Fortsätt med att tänka på andningen på det här viset. Om du vill kan du räkna andetagen lätt och lugnt inom dig själv. Räkna i så fall när andetaget just har börjat. Och upprepa samma räknetal under utandningen. Jag gör en paus i instruktionen och återupptar den efter ett tiotal andetag. Vill du räkna så börja nu. Känns den här sköna avspänningen, hur behaglig och angenäm den är. Lagra i minnet förnimmelsen av din kropp och ditt sinne som det känns just nu. Med lite övning kan du nå det här tillståndet när du vill, bara genom att slappa av musklerna i vilken situation som helst. När du vill återfå inre samling och balans. Nu ska vi försiktigt väcka kroppen igen. Behåll ögonen slutna. Börja med att böja lite på fingrarna. Svälj kanske. Vicka lite på tårna. Och vrid på fötterna.
rör på axlarna och på huvudet. Försäkra dig om att du känner alla delar av kroppen. Känn hur du fylls med energi och ny kraft när du nu tar ett djupt andetag och sträcker på dig. Slå upp ögonen. Det här var steg ett. Kör det en eller två gånger om dagen, varje gång före måltid. Och gör det dag för dag tills du tycker att du vill gå vidare till steg två som följer här efter. Mm.